Tjena, tjena, det är Stefan här. Och idag tänkte jag skulle tacka för 300 subs som kommit upp idag. Så det är rejält sjukt. Men som jag tänkte då, som tack för det, så tänkte jag ha en livestream då. Men jag vet inte när, jag funderar på fredag. Så, men det är några spelare kanske jag skulle kunna tänka mig att spela på en live som det. Tyvärr, jag tror inte LOL, men kanske Minecraft och sen GTA, IV, kanske Terraria också. Men ja, som sagt, så nej, fan, jag skulle gå in och kolla vad, om det har gått upp någonting. Så jag tänkte, vad i helvete, vad fan är det som har hänt liksom med sidan? Man är ju tänkt att vara utloggad, känns det så. Nej, jag var inloggad. Vad fan har man gjort, tänkte jag. Vad som tagit de har tagit väck liksom den man såg på en vant. Det är lite dåligt, tycker jag. Det fattar jag inte varför. Så jag fick gå in då och kolla på en sida där jag inte var inloggad. Som är på andra in. Jag har två internetläsare. Det såg jag ju här. 300. Ja, 302 nu, men. Så jag tänkte, fan, blev lite rädd. Jag tänkte, vad fan har hänt? Tror inte man blivit avstängd nu sidan. Men. Nej, men detta skulle bara vara en liten kort video om. Ja, att jag kommer ha en livestream på fredag. Men jag kommer återkomma med en tid. Men det blir väl någon gång på kvällen. Kanske. Men ja, jag kommer återkomma med en tid. Men tack för mig. Hej då.